passar du, du passar inte henne. Tänk dig, Röda, nu blir ju ni anfallsspelare plötsligt. Och vad är det anfallande de ska göra? De ska göra sig stora, precis. Hur kan ni göra er stora? Ja, exakt. Nu spelar bollen och sen gäller det för er att dra er ut på något sätt, va? Orangea, ni ska gärna in och ta den och göra det smått. Just det här, att komma ut då, det måste vara möjligt. Så du blir stora och hittar bra alternativ. Det blir ju viktigt. Bra, nu är det sista gången på detta. Det är väldigt mycket bättre efterhand här. Det lär dig jättefort. Då måste vi orange fortfarande. Ja. Thank you.